Jakob Josefsson, lagkapten i Djurgården. Vi står med dagar kvar till Champions Hockey League-premiären. Vad har du för förväntningar och förhoppningar inför den här säsongen? Jag ser fram emot en bra start där. Det blir kul att komma iväg med laget. Blir två ställen som inte jag har varit på. Tyskland i Polen där och så Wien, Österrike. Så att, det blir en bra erfarenhet, så vi hoppas få en bra start här och kör vidare från det. Vad lärde du dig och vad lärde sig Djurgården förra året av CHL? Vi fick en väldigt bra start förra året. Sen gick vi ner oss lite där. Jag vet inte om det var inne i en tuff träningsperiod eller inte, men det är såklart ett bättre resultat i år och vinna alla matcher vi ställer upp i. Det ska bli faktiskt roligt att det drar igång med träningsmatch eller ett tävlingsmatch här. Vad tänker man om årets lag då, Djurgården? Det är alltid spelaromsättningar, nya spelare in, andra försvinner. Hur ser du på styrkan hos det lag som ni kommer spela med i år? Jag tror det blir bra. Jag tror vår backbesättning ser väldigt intressant ut. Högström kommer tillbaka och även några intressanta unga spelare. Och sen är det några som var med förra året som kanske tar ett kliv till också. Och sen har vi fått ganska stor rotation på forwardsidan där, men alla nya har verkligen visat framfötterna så här, på både träningar och matcher tycker jag, så att det ser spännande ut. Jag tror det är någonting bra att bygga på. Det blir ju naturligtvis stora förväntningar på dig inför den här säsongen. Du var väldigt bra förra året och nu har ni fått in Patrik Berglund och det verkar som att ni två kommer att börja tillsammans. Vad säger du om att spela med Patrik? Jättekul såklart. Alla vet att han är en fantastisk hockeyspelare och så är vi väldigt glada att han ville komma till oss. Han har varit borta lite nu på försäsongen, men bara hans närvaro i omklädningsrum, man märker att han har mycket rutin och sprider verkligen det ut i laget. Sen på isen så vet jag alla att han är en fantastisk bra hockeyspelare också. Så. Vad kände du för förväntningar på dig när du kom förra året? Och vad tror du, finns det några likheter med det Berglund kanske kände nu? Jag måste tänka efter det. I början där, det var bara jag fick en ganska bra start med CHL där allting flöt på. Och sen så tog man väl bara med sig det in i serien. Jag tror inte jag tänkte så jättemycket mer än att man försökte gå ut och ha roligt och bara spela hockey och ha kul. Och sen så rullade det på och vi fick en bra start med hela laget där. Man behöver inte känna efter den här pressen så jättemycket. Vad tror du om att ta ett steg till den här säsongen? Ni vann många matcher förra året, ni tog er till final och sådär. Men vad saknas, tycker du, för att ta sig hela vägen och vinna ett guld? Såklart, vi har som målsättning att bli bättre, men samtidigt vet vi att det känns som det är många lag i år som har väldigt starkt lag på pappret, så det kommer bli väldigt tufft. Men vi vill självklart vara med där i slutet. Och vad som krävs, det gäller att få en vana att spela de här slutspelsmatcherna med utslagning och allt sånt där. Och många som är förra året och många som kommer in, tror jag, många äldre spelare som är väldigt sugna på att vinna också. Så att det känns som att mixen i laget är bra och jag tycker vi har börjat sätta en bra mentalitet i gruppen redan från start, så att jag hoppas att vi kan få med det hela vägen in.